allt som finns på internet om älg. Älg! Vad är det? Är det en trekantig säck med vidhäftade skalmar och en pip i ena änden? Är det en prickig alg? Verkligen inte! Älg! Eller Alkes Alkes, enligt Carl von Linné, är världens största nulevande hjortdjur. Vikten kan vara allt från 200 kilo upp till 600 kilo och i enstaka fall 800 kilo. Pojkälgar kallas tjur, flickälgar kallas ko, bilfälgar kan vara coola. Älgen sägs vara skogens konung. Varför det? För att älgens gammel farfar en gång sa till resten av djuren i skogen: jag kan rädda er från svält och avföring genom cash money, så länge ni lovar ge min kommande släkt era skattepengar och kalla mig ers majestät. Ja, men borde icke skogen ha en statschef tillsatt på demokratiskt vis, det vill säga efter kompetens och duglighet? Fuck you, mullvad. Och så blev älgen skogens konung. Fanns det något mer om älg då? Ja! Älgens favoritmat är tall. Och favoritfilm, Älgen 3. Det var allt som fanns på internet om älg. Nu kan du stänga av datorn.